Och läser man på din arm så står det World Champion. Vad känner du att ha den där på armen? Jo, det känns stort, tungt, men stolthet, självklart. Men som Axel Madsen sa, att en gång champ, alltid champ. Så att jag vill inte rädda att förlora titeln riktigt så. Det var 2010 jag vann. Så att ja, nu är jag redo att försvara den igen. Jag är ute efter Arvid Kallas winning streak på 2 raka där. Så att jag försöker ta det. Och hur har du förberett dig? Ja, vi har haft fullt att göra på Polkaborkarna hela sommaren här. Så att långa dagar, hårt arbete. Sen så, ja, det är det jag gör. Så att jag får bara göra som en annan vardag. Men du verkar ju löjligt lugn, så här bara någon timme inför. Ja, men jag... Showen, som sagt, jag har bakat i 7 år, varit i branschen i 8 om man räknar med inslagartiden med. Så att, ja, lugn känner jag mig faktiskt, för att jag har gjort det så pass länge, så att det är i så fall misstagen som kan hända. Det är inga kanter på borden, så att rullar en polkis över så är det ju minuspoäng. Men annars så ska det nog gå vägen, tror jag. Rent vädermässigt, hur tänker du? Det skulle vara fruktansvärt om det började regna och fuktigheten. Gårdagens väder var ju ingen höjdare för polkagrisbakning. Så att jag hoppas på att det håller sig ungefär som det är nu. Inte luftfuktigt utan kallt, inte soligt, för att värmen skulle göra sitt också. Om det skulle bli för soligt. Varför blir du världsmästare 2013? Jag tror det på grund av att jag gör bäst grisar. Jag tror jag kan få till receptet. Förhoppningsvis så ska jag kunna showa tillräckligt mycket, så att det är det min show value kommer vara bäst. Sen så är kroken min specialitet. Vi ser fram emot. Lycka till. Tack så mycket.